så här ser magen ut just nu. Nu handlar det inte om att jag är lat och inte orkar. Så nu är Ben officiellt utbytt. Jag känner att jag stressade på mig och hade mycket press i första graviditeten. Tack! Ja! Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Gravid vecka för vecka tillsammans med mig och Ben och Neo och Charlie och Elton, vår lilla familj helt enkelt. Och den här veckan är vi i vecka 28. Ja, vecka 28. Dagarna och veckorna går bara ihop hela tiden, så att ja, man håller knappt koll längre på vad det är för vecka man är gravid i. Och just nu så ska jag faktiskt bädda sängen och fixa lite i sovrummet här. Det är nämligen så att vi har absolut inte precis gått upp. Det skulle man ju kunna tro när jag säger sådär. Men vi har inte bäddat sängen och fixat i sovrummet efter natten. Så jag tänkte att jag ska göra det och snacka lite under tiden som jag gör det. Det är ändå nice att ändå bädda sängen varje dag. Och sen har jag även hört, blöjor från natten, Neo. Jag har även hört att man inte ska bädda sängen direkt när man vaknar. För att det typ samlar kvalster eller någonting sånt där. Att det liksom blir, att man stänger inne fukt och sånt från att du har sovit. Så bättre sent än aldrig. Vi tar och bäddar sängen nu och klockan är väl kanske typ 3. Så det är snart dags för Neo att lägga sig. Igen, han lägger sig ju typ vid 6-tiden ungefär. Men det är alltid skönt att krypa ner i sängen med nybäddat, tycker jag. Och för övrigt hörni, vecka 28. Och den här veckan så äntrade min gravidkudde sängen också. Så nu är Ben officiellt utbytt av min gravidkudde. Och den här är superskön. Jag sov första natten igår med den här. Den är verkligen jättemjuk och följsam. Och man kan dela upp den också i två så att man har lite kortare gravidkudde om man inte vill ha den så stor. Men jag är så nöjd med den här. Förra graviditeten så hade jag en ganska stor, det var som ett U nästan på den gravidkudden. Och jag tyckte nästan att den blev för osmidig och stor istället. Att det var jobbigt att nästan röra sig i den. Så att den här var än så länge, tycker jag, mycket bättre. En flyttlåda. Ben håller på att rensa i garderoben medan jag plockar och donar lite här i sovrummet. Vi ska ju försöka få upp lite kläder och vi har verkligen kommit i ordning ordentligt, eller inte ordentligt, men någorlunda där nere i alla fall. Men vi har alla våra kläder och allt sånt här uppe som behöver plockas upp också och fixas. Oh! Någonting som jag har märkt nu i, jag tror att jag är i tredje trimester nu i alla fall. Vecka 28, 27 plus 4 är jag idag tror jag, någonting sånt där. Det är att jag har blivit så andfådd. Alltså, så fort jag gör någonting så blir jag andfådd. Alltså det går på sekunden. Bara man liksom reser sig upp ur soffan så blir jag andfådd. Och sen också idag, vi var och handlade lite på ICA. Så passade jag på att köpa lite blommor som jag tänkte jag ska ställa in i sovrummet. Bara för att få lite så här extra härlig känsla där inne. Som sagt, vi är ju ganska nyinflyttade. Man har inte riktigt kommit i ordning än. Så att man har inte fått upp någonting på väggarna. Och egentligen inte det här där sovrummet som vi ska ha sen heller, utan vi ska byta sovrum, men det kommer inte bli förrän om ett tag framöver, så att det, man får göra så gott man kan och göra det så mysigt man kan i det här sovrummet så länge helt enkelt. Så, nu fick vi lite blommor också på lilla bordet där, jättegossigt. Halli hallå, hur går det? Tjena, välkommen in till garderoben. Vi håller på och påbörjar nu. Vi har inte tagit ut våra kläder. Nej, jag har lyckats hugga upp en säck. Men det här är ju kläder du inte typ använder nu ändå.
Nej, jag kan inte. Det mesta kan jag inte ha. Men jag tror det är bara bra att bara få upp allt. Ja, jag håller med. Och där, hej! Hej älskling, vill du upp? Det har verkligen varit en intensiv vecka. Jag skulle egentligen ha spelat in dagens avsnitt som jag spelar in just nu i helgen. Men jag mådde inte jättebra just då. Jag har haft lite ont i fogarna som jag snackar om varje avsnitt. Varit väldigt trött. Jag har en liten kille som sover lite sämre just nu också. Lite tandsprickning och allt möjligt. Ja, där såg du micken. Ja, det är micken. Men den ska mamma ha, förstår du. Och du har också haft en tuff vecka. Ja. Egentligen. Med en liten son och gravid kvinna och ett hus att ta hand om. Och ja, det är en omställning att flytta till hus faktiskt. Ja. Men sen egentligen det är en omställning att flytta överlag. Ja, det är det. Så jävla mycket energi det tar. Ja, men det är mycket att göra. Och det tillkommer så mycket mer som man inte tänker på som jag pratade om i förra avsnittet. Med att flytta till hus. För att det är gräsmattor och sophämtning och man ska ha koll på allt och grejer går sönder. Och ja, ja det händer ena med det andra i alla fall. Så man har verkligen att göra. Jag tänkte jag ska hjälpa dig lite med kläder också. Okay. Om jag får tillåtelse av lilla man här. Ska vi vinka? Hej, hej. Ska du vinka nu? Hej, hej. Ja, hej, hej. Kan mamma få en puss? Tack! Ja, där pläderar vi. Nu är vi inne i vårt extra rum. Och det är det här rummet som sen ska bli vårt sovrum lite längre fram. Men vi ska riva en vägg och grejer och göra det mycket större. Och få upp garderober och grejer. Så att det är ett senare projekt. Så att tills vidare så får det vara gästrummet och så kommer vi hålla sig i det andra rummet. Men jag har inte visat magen än så jag tänkte att vi ska kolla lite på den. Och den börjar verkligen poppa. Vi ska göra så här så att det blir lite bättre vinkel kanske. Här. Så här ser magen ut just nu. Och det börjar verkligen kännas stramt. Alltså det börjar bli tajt i huden. Och det är det som är så jobbigt för att jag är ju så himla torr i hyn. Och det här pratade jag om i avsnitt 2, uppdatering 2. Kan det ha varit vecka 25 kanske. Att jag är väldigt, väldigt torr i min hy. Och det gör att det kliar på min mage så mycket. Så jag får smörja och smörja och smörja hela tiden så att jag inte ska bli så... Det ska inte bli så jobbigt liksom att det är klåda. Men man märker verkligen, det tog tid för magen att poppa och det gjorde det även i första graviditeten. Men nu när den väl har tagit fart, då har den verkligen tagit fart. Eller vad man säger. Jag tänkte jag ska torka ur våra lådor här så att vi kan lägga ner lite kläder i dem. Och att det är rent och fräscht när vi gör det. Som sagt, man flyttar ju. Och då tycker jag att det är nice att passa på att göra såna här grejer, att göra lite fräscht. För det är sällan man tar ur alla kläder och grejer man har i alla lådor och bara torkar ur dem. Eller i alla fall sällan jag gör det. Så jag vet inte om ni brukar göra det kanske, men jag gör inte det. Och sen kanske ni undrar också, CJ, har du fixat foglossningsbälten? För du pratade om det förra veckan och veckan innan det också. Och mitt svar på den frågan är... En ekorre! Hjärtat kom, en ekorre! Där ser du! Åh, jävlar! Ja! Ah. Ja, ah, vilken fin. Vänta, jag måste se. Nej, jag kommer inte få med den. Den kryper på ett träd här nere. Jag ser den fortfarande. Ja, jag ser den också, men jag vet inte om man ser den i kameran. Det är svårt. Nej, den är här nere. Ja, det blev mitt svar på den frågan. En ekorre. Nej, men... Nej, svaret på den frågan är nej. Jag har inte fixat ett foglossningsbälten. Och det är jätte... Alltså, jag fattar inte. Det var likadant i förra graviditeten. Jag fixade inte det då heller. Jag orkade inte då. Men nu handlar det inte om att jag är lat och inte orkar. Utan nu handlar det om att jag är aldrig i stan. Man är ute i huset och man har fullt upp varje dag med att fixa med någonting. Så att
Det har liksom inte blivit av att jag fixat det här jäkla bältet som jag har pratat om i flera veckors tid att göra. Så är det. Men jag ska fixa det, har jag tänkt, i veckan. Som jag har sagt. Men jag ska faktiskt iväg i morgon. Ja, i morgon. Så det kommer komma uppdatering om det i nästa avsnitt av vecka 29. För då ska vi på förlossningsplanering. Jag skulle ju gått på förlossningsplanering den 1 juli. Men sen var det skjutet till den 9 eller 10 juli. Tror jag, någonting sånt. Och sen efter det så sköt de på det igen. Och det är ju semestertider, så jag antar att de har lite svårt att få lediga luckor för mig eller någonting sånt där. Det är ju lite, en ganska lång stund kvar innan vi ska föda. Men imorgon så hoppas jag att det faktiskt blir av. Och som sagt, jag kommer försöka filma lite när vi gör det och hur det känns inför och efter och allting sånt. Så i vecka 29, nej men nu kommer ekorren här igen. Undrar om jag kan få med den på filmen då. Nej, den sprang ner. Jag är för seg. Som att man aldrig har sett en ekorre förut. Men jag tyckte det var lite kul att det var en utanför vårat fönster här i skogen. Hamnade i, eller? Jag står just nu och ska fixa lite mat till Neo. Det har gått en liten stund och Ben håller på och fortsätter. Man kanske hör honom sjunga också. Ja, där uppe. Han håller fortfarande på och plockar upp sina kläder. Jag fokuserade på att plocka upp Neos kläder. Varsågod. Vill du kanske ha en liten krok medan jag lagar mat? Nej, men jag fokuserade på att plocka upp Neos kläder. Och oj, twist. Varsågod. Och sen kommer jag ta mina kläder sen. Men som sagt, nu ska jag steka upp lite blodpudding till lilleman här. Han får kolla på när jag gör det. Det brukar gå ganska snabbt. Ja, ska du få blodpudding? Han älskar blodpudding. Han tycker det är supergott, vilket är väldigt kul. För varken jag eller Ben äter blodpudding. Jag, för er som inte vet, så har jag inte ätit rött kött sedan jag var 12 år gammal. 12-13, någonting sånt. Jag äter fågel och fisk. Men i övrigt så, sen har jag även haft några perioder där jag har testat varit helt vegetarian. Men jag tycker det funkar bra att äta fisk och kyckling och så. Jag var faktiskt helt vegetarian innan jag blev gravid med dig, lille man. Då var jag helt vegetarian, men sen när jag väl blev gravid så kände jag att nej, men jag vill kunna äta. Jag var så duktig förra graviditeten. Jag var så här, jag ska se till att äta mer varierad kost och jag skulle få i mig rätt vitaminer och mineraler med dig och allting. Och jag har inte alls varit lika duktig den här graviditeten, alltså jag käkar det jag känner för. Och är det pasta så är det pasta. Och vill jag ha chips då äter jag chips och allt sånt där. Så att jag inte har typ nästan lite dåligt samvete över det mot bebis nummer 2. Att jag inte är lika duktig på att få i mig näringsrik mat. Men jag tror och hoppas att han kommer bli en bra grabb ändå. Även om han inte får samma, kan man säga, förutsättningar? Jag vet inte. Kanske man inte kan säga. Men det är jag faktiskt lite nyfiken på för er del. Hur ni har gjort i graviditet och sådär. Har ni varit noggrannare med att äta bättre och varierat? Eller, och ni som har fler barn framförallt, har ni varit duktigare första graviditeten eller andra graviditeten och varför? Liksom? För det är ju som sagt, man har varit så där halvduktig på att sköta en bra kosthållning den här graviditeten. Och i början så hade jag även svårt att gå upp i vikt, för jag mådde så illa i början av graviditeten. Jag tror jag pratade om det i första avsnittet. Och gick inte riktigt upp, jag gick ner i vikt istället. Medan med Neo så gick jag upp i vikt i början. Men det här med vikten kan jag säga, det har börjat ordna upp sig nu lite senare i graviditeten. För nu är min mat lust. Alltså, jag är så hungrig hela tiden. Den här veckan framförallt så har det ändrats jättemycket. Jag är sugen på exakt allting. Jag vill äta hela tiden.
Jag är hungrig konstant, men jag blir dock snabbt mätt. Så, oj, vad har hänt här bak? Nu är mamma ofokuserad, det är inte bra. Där hade vi spilt ut vatten. Ja, så, varsågod. Ska mamma böja sig också? Nej, men jag vet att i första graviditeten, jag ställde så jäkla mycket krav på mig själv hela tiden. Och det nästan stressade mig, så det är skönt att ha släppt lite på det. Och det får, jag får det ju låta som att jag inte äter någon bra mat alls, men det är klart jag gör det. Och jag är noggrann med att försöka få i mig så mycket mat jag bara kan och sådär. Med tanke på att jag haft lite andra förutsättningar med illamående den här gången än vad jag hade förra gången. Men det är skönt att ha känt att man har släppt den här... Gick det bra? Oj! Nej, men jag bara är mer avslappnad den här gången. Och jag känner att jag stressade på mig och hade mycket press i första graviditeten med egentligen allt. Träna, äta, röra på sig och sånt där. Och nu gör man det mer för att man kanske vill och för att det är kul. Och inte för att man känner att det är ett måste. Så att det känns skönt faktiskt att inte känna som press. Jag tycker att det är mycket graviditetspress generellt sett på sociala medier och sånt där. Och jag blev själv väldigt påverkad och säkert bidrog till det också i första graviditeten. Så att jag hoppas att det är lite lugnare den här gången för er också att titta på. Ja, jag hör dig. Så, varsågod. Så, dagens middag till Neo här. Det blir blodpudding, lite sötpotatisplättar med jordgubbar. Och jag ska joina honom med ett päron. Då har ni ju käkat för en stund sen. Och vi ska ta och lägga honom. Jag kommer köra nattningen idag och Ben kommer fortsätta med att köra på sitt. Och sen när han har sovit så ska vi ta och göra lite hemmagjord pizza. Och bara ta det lugnt när vi också ska gå och lägga oss. Så att det blir allt för den här vloggen. Och som sagt, nästa vecka så kommer jag gå igenom hur det blev med förlossningsplaneringen. Och uppdatera lite om hur den veckan har varit. Så tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att likea videon. Kommentera om ni har några frågor eller vill säga någonting. Och jag hoppas att ni har det bäst för mig. Hej då!